Stefan Löfven, kommer du att nämna humanitära visum när du träffar dina kollegor i EU i Bryssel imorgon? Jag kommer att nämna, det är en av de skäl som anges. Jag säger inte därmed att det är förslaget. Vårt viktigaste förslag är att kommissionen ska återkomma med hur ska man då hitta fler lagliga vägar. Det finns flera sådana. Jag tycker själv att kvotflyktingssystemet är bra. Och det borde flera faktiskt se till att vara med. Alla omfattas av det formellt. Men det är inte alla som faktiskt deltar i det systemet. Det tycker vi är nog det bästa. Det kan finnas fler. Ledamöter från flera partier här i EU-nämnden pressade dig om ett svar på fler lagliga vägar. Men du vill inte ge ett svar utan du vill invänta kommissionen. Varför kan inte Sverige komma med ett förslag till Bryssel? Vi ska ju ha en ändring på detta i så fall som omfattas av alla 28 medlemsländer. Det här är inte vad Sverige ska omfattas av utan det här är vad 28 medlemsländer ska omfattas av. Vi vet redan nu att det är ganska många som är tveksamma till att faktiskt överhuvudtaget diskutera den frågan. Ska man då ha någon framgång så är det bättre att börja i princip med att vi borde ha fler lagliga vägar in. Låt oss titta på vilka de skulle kunna vara så att alla länder då i så fall känner sig bekväma med att ja, men så här skulle vi kunna hantera det. Och det är därför jag nämner att kvotflyktingssystemet det finns redan på plats. Det har vi inom ramen för FNs flyktingkommissariat och det finns procedurer för hur det ska skötas. Alla omfattas av det formellt men alla deltar inte i det systemet. Så det vore ett väldigt bra system. Du nämnde också Frontex operation Triton att man skulle kunna göra ändringar här. Hur tänker du dig detta? Ja, i det pressmeddelandet som kommissionen har skickat ut så förespeglar de säger att nu gäller att hitta och rädda. Och det är inte först och främst att stoppa här utan att hitta de båtar som har verkliga problem självfallet och rädda människor. Och det är det som är vår prioritet nu, svenska regeringen, rädda liv. Vi kan inte ha människor som drunknar på detta sätt i Medelhavet när de flyr från fruktansvärda umbäranden i de länder där de kommer från. Detta måste vara prioritet nummer ett. Och då kan vi se att nu har kommissionen gett uttryck för det i pressmeddelandet men det gäller ju naturligtvis att se till att det finns med i de slutsatser som Europeiska rådet ska fatta beslut om imorgon. Att där ska det finnas med. Därför att det är det som är den svenska inriktningen. Ska vi skicka ner resurser dit så är det självfallet för att rädda liv. Regeringen som du sa vill ju också skicka kustbevakningen. Hur ska detta gå till? Är det fartyg, flygplan? Kan du berätta mer? Vi har ju bett kustbevakningen återkomma till regeringen vilken resurs det skulle kunna vara, vilka resurser det kan handla om och vilken tid det skulle ta att få dem på plats. Och det är det som gäller. Det kan vara det kan vara flyg, det kan vara båtar också. Det kan finnas annat som Frontex efterfrågar om Sverige kan bidra med. Och låt oss inte bortse från ytterligare varianter. Jag vet inte detta ännu men hittills har vi tänkt flyg, båt. En sista fråga om smugglarna. Hur ska EU skicka starka signaler till smugglarna om att försöka få det här upphöra? Det finns en punkt med i kommissionens papper om just detta där de vill se på ett antal möjligheter för att göra det tuffare. Och där har vi sagt att vad än man gör där så måste vi se till att behålla respekten för internationell rätt eller nationell lagstiftning. Men det är klart att vi kan inte acceptera att människor utnyttjar andra människor som är i svår nöd på detta sätt och skicka ut dem i överfulla, knappt sjödugliga båtar för att drunkna på Medelhavet. Så någonting måste vi göra för att stoppa detta och då får vi hitta de metoderna.